Välkommen till våran digitala spabadskola. Det här är inte tanken att det här ska bli en kemikalieutbildning, utan att ni ska få en ökad förståelse i hur man kan hantera kemikalierna och samtidigt på ett driftsäkert och miljövänligt sätt. Efter varje filmgenomgång så har vi också ett frågebatteri där man kan testa sina kunskaper i våran quiz. Det är frivilligt, men prova gärna. Oavsett om du är spabadsägare, försäkringsrådgivare eller faktiskt själva har en spabadsbutik, så är tanken att man ska få den kunskapen man behöver för att få lång hållbarhet på sitt spabad genom att kunna hålla en säker vattenkvalitet. Lina Loftenius heter jag och driver Relax och spabad i Växjö tillsammans med min man Leif. Vi startade Relax och spabad 2015, men vi var väldigt försiktiga, så därför så fortsatte jag med mitt förra jobb där jag sålde kemikalier till frisörer. Det innebar att jag bara hoppade in i butiken ibland på helger och kvällar, och där blev jag ganska snabbt förvånad över hur mycket frågor vi fick om just spabadsskötsel och hur lite information spabadsägaren hade fått i samband med sitt köp av sin pool eller spabad. Jag blev ganska snabbt kunnig, för vi fick så mycket frågor, och med hjälp av våran kemikalieleverantör insåg jag ganska snabbt att det fanns en stor efterfrågan på att få mycket kunskap om att ta hand om sitt bad på rätt sätt. Kunderna uppskattar inte bara våra generösa öppettider, utan även vårt engagemang till att hjälpa dem både före, under och efter deras köp. Därför så blev det snabbt många genomgångar för kunder som efterfrågade just det här. Genomgångarna blev längre och längre, och rätt som det är så fick den namnet för Kemskolan. Under pandemin så ökade efterfrågan både på våra produkter men också såklart på våran skola. Så vi försökte hålla den både på FaceTime och på Messenger med brådande kvalitet på skolan. Så det var flera stycken som sa, kan ni inte bara digitalisera den? Med hjälp av ett digitaliseringsstöd från EU så har nu detta kunnat bli möjligt. Och vi har nu kunnat presentera den här spabadsskolan via vår utbildningsportal. Men hur har vi då kommit fram till innehållet? Jo, de flesta sakerna är faktiskt svar på de frågor vi har fått ifrån våra egna kunders snåriga erfarenheter. Vi har också tyvärr fått vara med om kunder som har fått kassera sina spabad just på grund av att de har fått så lite information om hur man tar hand om sin vattenkvalitet och på så vis fått väldigt korta livslängder på spabaden. En granne till en kund till oss berättade att han tömde sitt spabad varje gång det blev grumligt. Och det är ju verkligen miljövänligt eller ett speciellt driftsäkert sätt. Vi har lusläst Facebook-sidor, sett på alla YouTube-filmer. Vi har fått hjälp av vår leverantör och vi har certifierat oss via Svenska badbranschen. Saker och ting ändras ju såklart. Det som är sant idag är kanske inte sant imorgon, men vi vill med dessa filmer bjussa på våran kunskap, och vi är väldigt noga med att följa just EU-direktiv kring normer och hur man hanterar kemikalier på bästa sätt. Så därför rekommenderar vi även er att använda skyddshandskar, skyddskläder och gärna skyddsglasögon vid all hantering av kemikalier. Vi önskar er hjärtligt välkomna till våran utbildningsportal.